Linnea går på magnetkameraundersökning. Här sitter Linnea med sin pappa. Idag ska hon på magnetkameraundersökning här på sjukhuset. Hon är lite ängslig och sitter och funderar på hur det går till. Pappa, tror du att det kommer göra ont? Nej då, oroa dig inte. Okej. Hej, är det du som är Linnea? Ja. Okej, vad trevligt. Välkommen hit. Jag heter Brita. Jag är röntgensköterska och ska vara med dig under magnetkameraundersökningen idag. Kom med mig till förberedelserummet så ska jag berätta mer. Okej. Brita berättar att en magnetkamera är en stor maskin som tar bilder på hur det ser ut inuti kroppen. Den ser ut så här. Den fungerar med en jättestor magnet. En magnet drar till sig metallgrejer på det här viset. Därför får man inte ha med några metallföremål, varken Linnea eller pappa. Så mynt, nycklar, mobil eller halsband måste man sätta bort. Brita berättar också att man får något som kallas kontrastvätska. Det är ett slags vatten som gör att bilderna blir extra tydliga. Ibland får man det att dricka och ibland som injektion. Det kan sticka till lite grann, men det är inte farligt. En del barn får också sömnmedel. Det får man på samma sätt. Och då sover man genom hela undersökningen. Nu när förberedelserna är klara är det dags att börja ta bilder med magnetkameran. Okej, Linnea. När jag klickar igång maskinen kommer britsen att långsamt åka in i den här stora tunneln. Den kallas för magnettunnel. Wow! Det ser ju helt ut som en ubåt. Ja, kanske det. Här får du ett par hörlurar. Varsågod. Maskinen har nämligen rätt mycket ljud när den fotograferar. Och lurarna dämpar ljudet en aning. Genom dem kan vi också prata med varandra. Jag och din pappa kommer nämligen att sitta i rummet bredvid. Okej. Eftersom Linneas huvud kommer att undersökas idag kommer hon också ha på den här hjälmen. Ibland är det andra kroppsdelar som behöver bli fotograferade. Då kan man till exempel få en sån här på sin axel. Eller en sån här på sin hand. Eller så den här över magen istället för en hjälm. Nu provar vi att åka in. Är du beredd? Ja. Vi ses snart. När Brita klickar igång maskinen åker britsen in i magnettunneln. Linnea tycker det är lite läskigt, men så fort hon hör Britas röst känns det bättre igen. Hör du mig? Jo då. Vad bra. Kom ihåg att ligga så stilla som du kan nu. Du kan låtsas att du är en staty. Då blir bilderna riktigt tydliga och bra. Vi provar att ta första bilden. Okej. Det pipar och brummar. Linnea tycker det låter som en ubåt som startar sin motor. När magnetkameran är igång är det osynliga radiovågor som tar bilder på insidan av kroppen. Radiovågorna åker av och på och tar massor av bilder. Det är därför som det låter så mycket och tar så lång tid. Går det bra, Linnea? Ja. Okej, då tar vi resten av bilderna. Mm. Linnea ligger blickstilla. Hon fantiserar sig bort och låtsas åka iväg med en ubåt i havet. Hon åker genom korallrev och bland färggranna fiskar. Magnetkameran tar ungefär 100-500 bilder. Det är ganska mycket det. Därför tar det också rätt lång tid. Mellan en halvtimme till över en timme kan det ta. Så det gäller att vara tålmodig och ligga stilla länge. Ifall du skannar ditt huvud kan bilderna som sen skickas till röntgendoktorn se ut så här. Ganska häftigt, va? Efter ett tag blir Linnea lite uttråkad. Hon undrar hur länge det är kvar av undersökningen, men hon väntar tålmodigt och ligger stilla. När magnetkameran har tagit alla bilder säger köterskan till och kommer tillbaka efter Linnea. Nu är undersökningen färdig. Vad bra det gick.
Du var superduktig. Nå, hur kändes det? Först var jag lite rädd. Men inte var det alls något farligt. Det var ju bara en massa konstiga ljud. Just det, det var bra. Nu tycker jag vi åker hem. Ja. Så här kan det alltså gå till på en magnetkameraundersökning.